Kom on, Christian! Yes! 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 Välkomna allihopa till My Player episod 8. Det är väldigt kul att se er här tillbaka. Jag försöker vara tillbaka med massa videos och det kommer komma upp som sagt mer än just bara FIFA. Och framförallt då co-op, jag och min syster. Så jag tror det kommer vara massa roliga videos, så det är vad jag har för planer. Så jag hoppas ni tycker om den här serien. Om ni gör det får ni jättegärna lämna en like, det hjälper mig jättemycket. Det är det minsta ni skulle kunna göra, en liten like på den här videon och gärna någon kommentar, för jag skriver ju självklart tillbaka. Nu har vi tjötat en del, men i den här episoden ska vi visa här att vi ska spela mot Sundsvall och även Djurgården och Norrköping. Och allsvenskan ser ut så här i början av denna videon, så får vi se efter de här tre spelade matcherna hur det kommer gå för IFK Göteborg. Oj då, vi kan se att Christian är väldigt trött inför den här matchen, men det är vad den här managern kommer ställa upp med, så vi kör med detta. Första matchen i den här episoden, IFK Göteborg mot Sundsvall. Ska vi se nu hur det här ska gå. Bra spelat där. Bra spelat. Nej. Ja, han lurade mig. Ja, han fick bollen ändå. Åh, come on. Åh, han lägger det till mig. Jag vet inte vad som hände där. Jag kunde inte få iväg ett skott. Finns här. Spela till min spelare. Han kan gå på skott. Åh, jag trodde det var mål där. Uff. Det måste inte varit långt ifrån. Aj, aj, aj. Nej, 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 domman. Bra. Nej, men alltså. Alltså, det där är så. Vad är det där för mål? Alltså, jag stör mig på detta spel när man bryter bollen och sen behåller man inte bollen. Det ser ju inte realistiskt ut någonstans. För vad är det här? Vad är det där? Ah, hej då. Jag vill lite se. Vi behöver en vinst här. Och så tappar vi poäng med, på grund av dåligt försvarat. Springa med fart. Springa med fart. Inlägg lag. Han! Hallå, vad gör du? Nej, men alltså. Blir man lite trött på det där? Ah. Redan första halvlek och vi har inte gjort någonting. Eller ja, vi hade ett jättebra läge där min spelare, jag vet inte vad han sysslar med. Ah. Man måste ta nog en Alvedon varje gång man ska spela in där. Man får bara ont i huvudet. Ja då, kom igen. Vi måste gå med vänster. Amen. Det blir inga bra skott med vänster alltså. Och jag är inte bra på time finishing heller. Så det kan man ju lätt glömma. Vi har bollen, vi har bollen. Åh, skjut! Nej! Ja, och så byter de ut mig såklart. Åh. Ingen bra match. Det var inte bra, tyckte inte jag alls. Det var en chans som jag spelade in en rullande inlägg till min vän som inte lyckades komma till ett bra avslut där. Så det var riktigt tråkigt. Ja, vi förlorade 1-0 i den här matchen mot Sundsvall. Usch! Helt otroligt att vi har gått förbi hela transferperioden utan att någon har burat på Christian. Hur kommer det sig? Alla borde känna till vem Christian är i det här läget. Oj, vad mycket som har spenderat. Då, mina damer och herrar, har vi episodens andra match. Djurgårdens IF. Och transferperiod över. Kom inget bud på Christian. Jag hade ändå inte flyttat. För att vi tillhör IFK Göteborg. Och vi ska avsluta säsongen där. Alltså, kolla in det här, boys. Den har hackat. Alltså, jag orkar inte. Jag måste typ... Den har fastnat, alltså. Okej, den sparades här innan... efter Sundsvall-matchen. Så det var ju bra. Så, mina damer och herrar, vi är tillbaka här. Vi ska möta Djurgården som sagt. Detta är uppställningen. Ingenting har förändrats. Vi fick inga transferbud. Ingen vill ha Christian ännu. De vill att han ska utvecklas i IFK Göteborg. Men hur som helst, nu ska vi in i matchen mot Djurgården. Aj, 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 vad dåligt. Kolla vad jag har valt för kläder. Aj, vi får köra så här. Inget att göra åt det. Det såg ut som det var större skillnad... Inge, eller där man skulle välja. Åh, nej, dåligt. Lägger den där. Kom igen nu, bra kompis. Bra kompis, vad hände där? Nej, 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 nej. Det här är inte bra, IFK Göteborg. Come on, stoppa honom. Ah, skjuter in den. 1-0. Och så är det vänsterfoten. Vet vare sig om det är hans liksom starka fot. Eller vem den spelaren är. Hur som helst är det 1-0 Djurgården mot IFK Göteborg. Alltså jag vet inte vart mitt försvar är. De finns liksom inte. Kolla, nu kommer häcken igen. Oj, oj, oj. Come on.
Come on. Åh, han spelar till min vän. Åh, ta den. Men alltså, han med gula skor där. Varför tar han den inte? Det hade blivit mål. Kör vi. Ah, det är inte lätt när det är samma kläder. Åh, Christian! Ah, jag skulle finessat den där. Jag fick lite damp. Bra, Christian. Gå, Christian. Yes! Yes! Yes, come on! Där då! Ah, fritt mål! Yes! Yes, yes! Ett lika, come on! Det viktigaste är att vi gör mål. Det är så viktigt. Jag bryr mig inte om det. Jag, om jag gör assist eller mål. Men vi måste hålla det här tempot uppe och försöka få de här vinsterna. Och där har ni det. Oh, snyggt! Ja, come on! Fint där! Jag finns här! Ah, varför lägger du det så dåligt? Ja. Ja då. Och det är finessläge här. Nej. Oh. Jag kunde inte hålla den bollen ens. Hade den varit uppe i krysset så hade det kanske blivit mål. Kom in IFK. Försvara det här. Aj, aj, aj. Bollen lyckades. Ah, nej. Bort med den. Hey, referee. Skickar jag ut honom. Han har någonting emot mig helt klart. Rött kort. Ah, ja, gult kort. Minst. Vi behöver 3 poäng. Uff, vad är han? Vilken pirlopass. Eller tottipass kanske det var till och med. Men flytta på. Jag försöker springa förbi här. Hallå, fäll honom. Fäll honom. Helt fri är han. Åh, nej, han spelar ut den. Vad ska hända här? Han lägger in en inlägg. Han är fri. Ingen tar det. Han missade. Det var typ öppet mål. Det var öppet mål. Han borde gjort 2-1 där för Djurgården. Jag tror han blir såld till nästa transferperiod. Aj, aj, aj. Surt om vi vinner den här matchen. Då kommer alla hans lagkamrater skylla på honom. Vadå, det är ditt fel. Nu får vi försvara det här. Försvara det här. Hallå, inte så! Bort med den. Okej, okay. Gott. Det är viktigt att det är mål. Där då. Åh, vilken fin boll. Nej, han där är för sämst alltså. Hallå, kom han IFK. Vi behöver bollen. Inte låta dem komma så där. Jag vet inte vad han vill göra. Han lägger in den. Ska vi hinna ta den? Skjut! Men han gör en likadan som min, som vad heter det, han från Djurgården. Bara att det här var lite svårare. Men vad spelar för roll, det var i princip öppet mål. Där då, come on! Come on! Friläge! Nej! Hur är mitt lag så dåligt? Jag kan inte göra allting. Aj, nu kommer Djurgården. Sista minuterna för matchen. Han lyckas få in det på något sätt. Ah, snälla. Det var inte alls det jag ville göra. Jag ville passa upp. Det där gills inte. Jag bryr mig inte. Ah, där blåser domaren till och med av. Usch, usch. Spelar lika i den här matchen, men nej. Vi hade 2 bra lägen, tror jag. Hade vi 2? I alla fall ett läge. Och här är uppställningen för episodens sista match. IFK Norrköping ska vi möta. Nämen! Vad är det där? Nej, okej. Okay, bra, bra. Kom igen nu. Ja. Men! Varför är jag så dålig idag? Åh, oh, snap! Jag var tvungen att köra en finess. Var det långt ut, eller? Åh, oh, hej då. Det är ingen sidskruv på den bollen. Aj, aj, aj. De spelar bra, han lägger in den. Målvakten behöver inte göra någonting här. Denna gången. Åh nej, bollen kommer in. Hallå, vi måste försvara bort den. Ja, bra. Blocka för varandra, gå härifrån. Men alltså, varför spelar alla lag idag så himla bra? Vi kan inte göra någonting. Alltså, man kan ibland känna när ens lag spelar bra, men den här episoden har varit katastrofal. Jag vet inte vad som är orsaken till detta. Kanske snön. Kanske snön. Vi klarar inte av snön. Kom igen nu. Nej, vad är det för touch? Christian, är du... Oh my days. När man är så arg att man inte vet vad man ska säga längre. That's FIFA for you. Hallå, come on. Ett inlägg till. Alltså,
Det är bara Norrköping. Vi har inte gjort någonting. Bra. Bra. Come on. Nej, men det... Om han var bättre på... Alltså, det var öppet. Jag lovar det var öppet. Om man hade spelat OnePlay hade det varit mål. Men bara för att datorn ska göra ett inlägg som aldrig blir bra. Datorn gör aldrig bra inlägg. Come on, Christian! Yes! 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 Oh my days! Första mål för den här episoden! Åh, jag höll på att gå i taket alltså. Oh my days! Kolla in det här! Ja, jag vet inte hur jag tog mig förbi, men jag tänkte jag måste göra någonting. Jag chansade. Uff, vilket dunderskott det var ändå. Riktigt, riktigt bra skott. Otagbart för målvakten. Och Christian gör det igen för IFK Göteborg. Han lyfter hela laget på sina axlar. Nu måste vi liksom gå ultradefensivt. Där blåser domaren av. Och vi vinner en match i alla fall i den här episoden. Och det är tack vare Christian, vilket mål det var. Här kan ni se, det var inte alls den bästa matchen. Och ja, det var en del felpassningar hit och dit. 8,0 i matchrating. Det hände inte så mycket. De skriver artiklar om Christian. Dramatic late goal from 8 seals. Göteborg the win. Fy vad nice. I och med den matchen så har vi kommit till slutet av den här episoden. Vi kan se att faktiskt även trots två förluster så ligger vi trea i tabellen. Det är BK Häcken med en match till och med mindre spelat som har 39 poäng. Så vi ligger ändå ganska bra till, måste jag säga. Men det måste bli bättre om vi ska kunna vinna Allsvenskan. Vi kan förbereda nästa episod här genom att kolla att vi ska möta Kalmar, Östersund och sen är det Sundsvall återigen. Det var allt för den här episoden. Jag hoppas ni tyckte om den här videon och den här MyPlayer-episoden. Om ni gjorde det får ni jättegärna lämna en like. Det uppskattar jag jättemycket och det hjälper även kanalen och mina videos att få lite mer views och lite exponering. Så jag uppskattar jättegärna om ni lämnar en like. Skriv gärna någon kommentar så skriver jag självklart tillbaka. Och jag hoppas att vi syns i nästa episod. Och jag tror att nästa vecka så kommer jag att ladda upp en annan typ av video som inte är FIFA-relaterad. Jag tror det blir lite skoj att blanda lite för att jag vill ändå att det ska vara lite blandat i den här kanalen. Framförallt kommer jag göra mer co-op typ med min syster. Så jag hoppas ni ser fram emot det. Och ja, jag hoppas ni får en trevlig dag. Vi syns i nästa vecka i en ny video. Ha det gött allihopa.